Du tittar på TV4-nyheterna live. I natt så anmäldes en misstänkt våldtäkt på Bråvalla. Det ska ha varit under Håkan Hellströms konsert som en 15-årig flicka ska ha blivit våldtagen i publikhavet. Och nu meddelar bara för en liten stund sedan arrangören att det här i år blir det sista Bråvalla-festivalen. Alltså festivalen kommer inte återkomma nästa år. Det meddelar alltså FKP Scorpion som är arrangören i ett pressmeddelande. Orsaken ska vara det anmälda sexbrotten på festivalen enligt pressmeddelandet. Vi ska över till Sanna Edling som är vår reporter på plats vid Bråvalla-festivalen. Och Sanna, vad har du hört om den här händelsen? Jo, jag har hört att Scorpios tyska vd var här på ett säkerhetsmöte tidigare idag och ska då ha varit bekymrad över de här rubrikerna kring våldtäkt då på Bråvalla-festivalen. Så att det vet jag. Vi vet ju också att festivalen har dragits med ekonomiska bekymmer och enligt inofficiella uppskattningar här så är det ju bara mindre än hälften av besökarna här i år jämfört med förra året. Det pratas om att det skulle vara 20 000 besökare här i år bara. Så det kanske också har spelat in i det här beslutet, men det är naturligtvis bara spekulationer från min sida nu. Under förra året så var det också flera misstänkta eller då anmälda misstänkta våldtäkter på flera festivaler. Har Bråvalla-festivalen i år gjort någonting för att stoppa våldtäkter under den här festivalen? Jo, vi får ju utgå ifrån att de gör vad de kan, men vi vet ju också att det har funnits flera förslag från polisens sida som man inte då har tagit hänsyn till. Bland annat har det funnits ett förslag om att man skulle dela in publiken i sektioner så att polis och ordningsvakter lättare skulle kunna röra sig emellan då, att det inte skulle bli det här kompakta polishavet. Det har också talats tidigare om kameraövervakning och det förbereddes att man skulle ansöka om tillstånd för att sätta upp kameraövervakning, men det har inte heller gjorts. Varför vet jag inte. Men vad som sägs både från polisen och från arrangörernas sida är naturligtvis att det här är oerhört beklagligt, men att det är svårt att helt undvika. Jag ska säga det till nya tittare att årets Bråvalla-festival kan bli den sista. Bråvalla-festivalen kommer inte tillbaka nästa år, det meddelar arrangörerna i ett pressmeddelande. Och det ska vara efter de anmälda sexbrotten på festivalen. Det var ju natt som en 15-årig flicka anmälde en misstänkt våldtäkt under Håkan Hellström-konserten igår kväll. Sanna, du har varit på plats under dagen. Vad säger de besökarna som du har pratat om angående den här händelsen? Ja, alla tycker naturligtvis att det är oerhört beklagligt och jättetråkigt för den här tonårstjejen som har blivit drabbad av det. Ingen är förvånad. Ingen av dem vi har pratat med här idag har ju blivit förvånad, utan det här är nästan någonting man räknar med ska hända på festivaler numera. Ingen tycker att det ska behöva vara så. Man ska ju kunna gå på festival, lyssna på musik, ha kul med sina kompisar utan att det händer såna här saker. Men ingen har varit särskilt förvånad. De flesta vi har pratat med har ju också en viss förberedelse, ett visst säkerhetstänk i de här frågorna. Man pratar om att man ska hålla ihop, man ska inte separeras i gruppen då. Man kommer överens om en mötesplats där man ska träffas om man har kommit ifrån varandra. Många tänker på att inte dricka för mycket för att inte tappa kontrollen. Så det här finns ju närvarande hos många.